Hej, välkommen till nästa klipp där jag ska visa hur man använder en textilrengöringsmaskin som heter Kärcher 4002. Vi ska göra rent den här jättesmutsiga mattan som vi först tänkte kasta. Men den går faktiskt att få riktigt fin, tror jag. Vi ska prova med maskinen här. Vad man behöver är ju en sån maskin. Påfyll med vatten och såpa. Jag vill bara visa er hur det ser ut i tanken innan vi sätter igång här. Så ni kan få se skillnaden. Nu ser ni att det är, ni kommer se här. Den är ren och fin. Inget smutsigt vatten. Ni kommer få se hur vattnet ser ut efter när vi har dammsugit den här mattan. Och ni kommer bli förvånade om ni inte har varit med om det förut. Jag måste låsa den så. Och stoppa tillbaka den. Första vi ska göra innan man börjar tvätta är att använda vatten med såpa som man sprayar på. Jag har en kapsyl såpa i ungefär en liter vatten. Så ska sprayas. Och så ska man vänta ungefär 5 minuter innan man fortsätter. Nu har det gått 5 minuter. Så nu ska vi börja med dammsugningen. Och jag har valt det stora munstycket för det går snabbare. Så vi sätter på. Och där i knappen sätter man på vattnet. Om man behöver mer än riktigt bra borste. Jag har en bilborste som man borstar av snö på bilen med. Funkar jättebra. Nu ska vi borsta hela mattan för det är mycket damm i mattan. Gå ur allt damm. Det får man nämligen inte med dammsugaren. Den har ingen borstfunktion. Den har bara blöter på och dammsuger upp. Inte så säker på att alla fläckar går bort. Men det kanske inte är fläckar, det kanske bara är damm som sitter i mattan. Så vi försöker borsta bort dem här. Och luckra upp dem lite. Jag ser redan stor skillnad på mattan. Men det är lite jobb kvar. Men ni ser ju att det går väldigt snabbt att göra en så här liten matta. Större matta tar lite längre tid. Det här kallas att man raggar. Eller ruggar eller något sånt. Ruggar mattan. Så. Titta, här kommer det. Det här. Mycket damm. De måste ut ur mattan. Innan den kan bli riktigt grundligt ren.
Svarta man ser i mattan. Damm som har fastnat. Och får man bort det här så... Och tvättar mattan så blir den riktigt, riktigt ren. Som ny. Så. Okej, nu ska vi köra en omgång till på den här mattan. Ni ser ju stor skillnad bara efter att jag har borstat av den. Och då använder jag vatten. När jag trycker på den här knappen här, som ni ser här, då kommer ju vattnet ut här. Man kan ju sprida vatten så här om man vill också. Så. Så jag dammsuger och blöter på. Och sen så när jag slutar att blöta på så bara dammsuger jag så mattan blir så torr som den bara kan bli. Består av damm. Så om vi får ur det dammet ur mattan så kommer det inte finnas några fläckar kvar på mattan. För de här dammfläckarna, de löser ju upp av vatten och lite såpa. Så bara borsta lite mer. Och sen ska vi köra en tredje och sista omgång på mattan. Det är mycket dammtussar runt omkring här faktiskt. Det är viktigt att man gör rent runt omkring sen när vi är klara med mattan. Ska vi titta hur vattenbehållaren ser ut efter att jag har gjort rent den här mattan. Så, sista gången gör vi likadant, men nu kommer vi dammsuga mera för att dammsuga upp vattnet. Kan bli så mycket bättre. Några små dammfläckar kvar som kanske försvinner när mattan torkar också. Men det är väldigt stor skillnad på mattan.
inte så man vill kasta den nu när den ser så fin ut. Det här tog ungefär 10 minuter för en sån liten matta att göra 3 gånger. Men den var förfärligt smutsig. Nu vill jag visa er behållaren här. Hur vattnet ser ut. Stänger av vattentillförseln. Man får tänka på när man tar ur de här slangarna så kommer det komma en del vatten. Men jag tar ur dem för att visa er. Så. Ska vi ta ur den här besvärliga slangen. Så. Kommer inte så mycket vatten där nu. Och så ska vi ta bort behållaren, vattenbehållaren. Som är halv, gick åt 2 liter tror jag på den här mattan. Och så ska vi då dra fram handtaget så vi kan lyfta behållaren. Och nu, titta. Så här ser det ut. Så det är fullt med damm och väldigt, väldigt smutsigt vatten efter den här dammsugningen. Och jag tror de flesta av era mattor, soffor, sängar, madrasser kommer se ut så här, minst så här smutsigt om man inte har dammsugit dem på något år. Så det här är en bra investering att köpa en sån här maskin. Eller kanske anlita ett städbolag. Om ni vill anlita ett städbolag så rekommenderar jag att ni anlitar Städpulsen. Då behöver ni inte göra jobbet själva. Då gör de hela jobbet åt er och ni betalar halva kostnaden med rutavdraget. Tack för att ni tittar på mitt klipp. Prenumerera, följ gärna för att se mer klipp. Kul om ni kan gilla och dela. Och om ni har frågor, skriv i kommentarsfältet. Hej då!